Hej och välkomna tillbaka. Vi fortsätter i vårt program. Nu ska vi röra oss från papper och massa till... <coughs> ursäkta. Lokal teknik från Göteborg. faktiskt, ProMimic står på scen och dess vd Magnus Karlsson, eller Larsson. Välkommen. Tackar. Ja, det är kul att presentera ProMimic som är ett Göteborgsbolag här på Aktiespararnas dag i Göteborg. Jag ska prata om ProMimic och HA Nano Surface som är vår produkt som vi har på marknaden idag. Den dramatiskt förbättrar inläkningen av implantat som ska växa in i ben. Det är faktiskt en teknologi som är på Chalmers och nu sprider vi den över hela världen för att underlätta för både läkare men framförallt patienterna att kunna få implantat som växer fast snabbare än vad de har kunnat gjort tidigare. Med vår flexibla affärsmodell som vi har och med det entreprenörsdrivna teamet så håller vi på att rulla ut vår teknologi tillsammans med ortopedi och dentalbolag Framförallt i Latinamerika och i USA och Europa. USA är vårt stora fokus. Jag som presenterar heter Magnus Larsson och jag är vd för bolaget. Jag har varit det sedan 2017. Jag har tidigare jobbat i ledande positioner inom dental implantat här i Göteborg och även i världen. Nobel Biocare kanske några av er känner till. Densply Sirona som för, förut hette Astratech, har varit i ledande positioner och sålt dentala implantat runt om i världen. Jag har förmånen att leda det här grymma teamet som sitter på Bioventure Hub som är lokaliserat på AstraZeneca här i Göteborg. Och vi har gjort en otrolig satsning just nu på att ta oss in i den, amerikanska, eller på den amerikanska marknaden. Och då har vi fullt fokus på ortopediska implantat. Vi gick på börsen i april i år. Eh, när alla pratade om eh, nedgång, pandemi, krig och stor ekonomisk osäkerhet så tog vi in 80 miljoner och satsade enormt för att kunna utveckla vår teknologi och ta den till marknaden, framförallt i USA. <laughs> Bolaget är som sagt beläget i, i Mölndal. Vi har också ett försäljningskontor i Austin, i Texas. Och vi har precis efter vi tog in pengarna investerat i en produktionsanläggning i Warsaw, Indiana tillsammans med våra partners. Vår teknik handlar om nanostrukturerade syntetiska benkristaller. Vi gör alltså syntetiskt ben, belägger det på implantat som sedan växer in i ben och påskyndar in inläkningsprocessen. Vår vision är att bli marknadsledare inom det här området när det gäller tunna ytor. Och det här är en ny teknik som har kommit fram i forskningen på Chalmers. Vi har också data, alltså kliniska och prekliniska undersökningar som vi har gjort på djur och människor för att visa att det här har effekt. Och vi ser att vi har en ypperligt bra effekt på det här och det har även många av våra kunder uppmärksammat. Vi är på en marknad som framförallt handlar om dentalimplantat men även en ännu större marknad inom ortopedin. Totalmarknaden för ortopediska implantat idag är uppgått till över 50 miljarder dollar och Vi kan hjälpa de här bolagen att förbättra sina produkter både vad gäller att snabbare inläkning men vi ser också att våra kunder får ett högre pris på sina produkter i marknaden. Så här ser ytan ut i 50 000 gångers förstoring. Nano betyder miljarddel. Så att du får dela ett hårstrå 80 000 gånger för att hamna på en nanometer. Så att vi pratar om väldigt väldigt små partiklar. Och De här partiklarna härmar kroppens eget ben så till den grad att vi kan stimulera bencellerna att växa på implantatytan på ett förtjänstfullt och snabbare sätt. Ja, vad har den här ytan då för fördelar? Ja, Framför allt för patienten så har den fördelen att implantatet växer fast snabbare. För kunden har den också fördelar att vår teknik erbjuder våra kunder en differentierad produkt jämfört med övriga produkter eller andra produkter på marknaden. De har också nu Historiskt sett, tittar vi tillbaka några år så har de fått ett högre pris på den produkten som är belagd med vår yta, vilket innebär att investeringen i vår teknologi kostar väldigt lite för våra kunder. De får alltså ut det i slutledet vilket har gjort att fler och fler bolag intresserar sig för vår teknologi. Man kan också bygga en marknadsstory kring produktförändringen. Vi påverkar implantatet påtagligt vad det gäller hydrofilicitet alltså vattenälskande egenskaper. Blodet omsluter implantatet på ett snabbt sätt och i blodet i kroppen finns startskottet till nytt ben som då bildas runt implantatet. Vår teknologi är också unikt enkel jämfört med traditionell teknologi som kräver stora investeringar när det gäller vakuumugnar, plasmaspray och sånt som då är stor industriell verksamhet. Man kan säga att det är en Dip and Bake. Man doppar implantatet i en beläggningsvätska gör en kort värmebehandling och sen förpackar man den i sin primärförpackning som då steriliseras och sen kan man skicka ut den till sjukhusen. Det gör det enkelt och billigt för våra kunder att investera i teknik och det ger också oss möjligheten att kunna slå in på befintliga marknader, men framför allt bygga nya marknader också på porösa och 3D-printade implantat som är en stor Eh, produkt som kommer att komma framöver. Jag tror att eh, 3D-printade implantat totalt sett i världen står för ungefär 4 av alla implantat idag. Och vi kommer att se en enorm tillväxt på den här nya tekniken. Vår ytbehandling är en av de få i världen som ämnar sig att belägga de här implantaten och påverka då inläkningen. Samtidigt har vi då en eh, väg till marknaden som är etablerad och klar. Vi har idag över 26 produkter som FDA har godkänt tillsammans med våra kunder. Det innebär att FDA, vi har en masterfile hos FDA. Det innebär att kommer en kund med en produkt som är godkänd och han vill använda vår ytteknologi som också är godkänd så tar det 30 dagar för FDA att godkänna hela produkten. Det är också en relativt liten risk för våra kunder att använda vår teknik. Med vår royalty och licensbaserade affärsmodell så får de betala oss först när de har sålt sitt implantat. Det innebär att de får pengar före de betalar oss. För vår del så påverkar det oss. Vi kommer inte vara det bolaget som redovisar sina siffror först. För Det tar oss mellan 30 och 45 dagar innan vi får in all information från våra kunder. Så vi kommer att ligga i slutet av redovisningsperioderna. Och det är inte för att vi inte kan räkna, utan vi väntar på kundernas input. Jag eh, kan berätta lite om våra kunder. Eh, högst upp till vänster ser ni bilder på dentala implantat. Vi har sedan 2015 jobbat med en av de större tillverkarna av dentala implantat i Latinamerika, SIN. De var nummer fyra på marknaden när de började använda vår teknik. Idag är de nummer två. Och nästa, eller förra året började de sin USA-lansering. Så vi har höga förväntningar och samarbetar nära eh, SIN. Och med min bakgrund i så är jag extra glad eh, för att det går bra för eh, SIN. AlfaTech Bilden upp till höger. Det är ett av ortopedivärldens mest snabbväxande implantatföretag. De är huvudsakligen fokuserade på ryggimplantat. De använder vår teknologi som plattformsteknologi. så Alla produkter som de nu utvecklar och även gamla produkter som de har i lager kommer att beläggas med vår ytteknologi. De introducerade sex stycken nya produkter på marknaden i höstas och i början, första veckan i mars, är det ett nytt stort ortopedimöte i Las Vegas där de kommer att introducera ytterligare åtta produkter. Enovis hette tidigare DJO. Det är världens åttonde största ortopedibolag. Marknaden för icke-cementerade knäimplantat är i stark tillväxt. och Enovis har en av de innovativa produkterna inom det här området. Det innebär att man inte cementerar fast. Man limmar alltså inte fast implantatet i knät, utan man låter det växa fast. istället och Då behöver de en ytmodifiering som gör att den här processen sker snabbare. De har valt vår teknologi för att gå vidare med sina icke-cementerade produkter. Onco Surgical, ett litet bolag men med en unik produkt hos patienter med skelettcancer. Där har man tidigare fått amputera framförallt ben när cancer sätter in. Med hjälp av Onkos produkter så kan man spara benet. Alltså, människan eller Alltså Personen kan fortsätta leva ett normalt liv med hjälp av deras implantat. Och De har också valt vårdteknologi. teknologi. Jag ska visa en operationsbild. på nästa bild här så att Ni som är känsliga för blod bör titta åt ett annat håll, men jag ska visa det unika med vår teknologi. På den vänstra delen här är det 13 månader efter operationen. Man har fått öppna upp igen för att det var en infektion längre ner. Det har inget med vår yta att göra. Det är andra problem med det här implantatet. Men som ni ser på den vänstra delen så har det vuxit ner en benkant på hela implantatet. Tittar man från andra hållet, vilket vi ser på den högra delen av bilden, så ser man hur benet har vuxit fast i det 3D-printade implantatet. Och det här är unika bilder. Vi har aldrig kunnat öppna en patient för att visa det här. Och det här gav oss en unik möjlighet. Så vår teknologi fungerar. Vi ser också att kroppen är unik på det sättet att det växer mer ben där man belastar. Och det ser vi också på att ena sidan av det här implantatet är mer täckt än det andra. Det här är fundamentet till vår tillväxt. Vi är inte som Rottneros, ett gammalt ärofyllt bolag som har funnits i hundra år. Vi har funnits sedan 2006. Vi har utvecklat vår teknik. och 2017 öppnade vi vårt USA-kontor. Då fick vi fokus på den amerikanska marknaden. Den grå linjen här visar antalet licensavtal och den röda i den vänstra delen visar implantat i klinisk bruk. Vi ser nu att den effekten vi hade av vår USA-satsning börjar nu betala sig och vi kommer att utveckla tillsammans med våra kunder mellan 10 och 20 produkter och sätta ut dem på marknaden per år de kommande åren. Du ser Q3-siffror idag på vår redovisning. och... Eh, det är för att vi håller på att sammanställa helåret och jag ber att få återkomma med de siffrorna när vi har dem. En annan viktig del, en av anledningarna till att vi gick till börsen och tog in pengar, det var för att vi skulle investera i vår egen processteknik. Vi jobbar tillsammans med ett bolag som heter Danko som är världsledande på ytbehandling. Och med vår teknologi och vårt kunnande inom nanostrukturerade benersättning så vi tillsammans bildade då NPI, Nanoprocessing Incorporated. Vi kan serva våra kunder i USA med att belägga deras produkter om de inte själva vill göra det. Vi kallar det för ProMimic Business Model 2.0. Vi kommer in tidigare i värdekedjan, vi får betalt för det vi gör i paritet med våra royalties, så att vi får en inkomstkälla på två sätt från våra kunder. Vi räknar med en långsiktig tillväxt i den här, på det här bolaget med ungefär 30 per år och vi har en vinstmarginal på 40 där. Det fina med det här är att det ger oss snabbare tillväxt förbättrat kassaflöde och vi är i en bransch med bra marginaler. Titta på de finansiella delarna som vi kan kommentera så har vi här då... Vi sålde för 11,5 miljoner fram till kvartal 3 föregående år. Vi hade en tillväxt på 172 procent för det kvartalet. 138 om man tittar på helheten. Vårt mål är att nå 100 miljoner år 20, utgången av 2026 med bruttovinst på... Förlåt, en ebitda på 40 procent. Vi har idag 60 miljoner i kassan. Vi tog in 80 när vi gjorde IPO i våras. Vi ser inte att vi behöver mer pengar för att utveckla vår verksamhet. Det skulle vara andra extra, extraordinära delar som skulle göra att vi skulle ta in pengar men jag ser inte att vi skulle behöva ta in pengar för att driva verksamheten vidare. Vår utvecklingsplan ser ut på följande sätt. Vi tog in pengarna, vi gjorde vår introduktion, vi investerade i NPI vi kommer att fortsätta investera i USA, det är vår stora målsättning. Lägga till nya kunder för att accelerera tillväxten. Vi kommer också utveckla existerande kundbas på samma sätt som Alphatec. Att göra andra kunder... Att de vill göra vår teknik till sin plattformsteknologi. Vi har också skrivit kontrakt med GoCo. Vi flyttar i november i år till de, nya, de stora nya life science-området som gör att vi fördubblar vår kapacitet. Och vi På så sätt kan vi, vi fortsätta att växa. Vi ser också möjligheten att investera i NPI. Både i år och 2025 kommer vi att investera i produktionen i USA. Så det är frågan, varför ska man investera i ProMimic? Ja, för det första, vi är i en marknad med en hög tillväxt. Det finns ett stort behov av att förbättra inläkningen på implantat hos flera möjliga, flera möjliga applikationer. Vi har en etablerad teknologi och vi är framtidssäkrade med den nya typen av implantat som kommer framöver. Och i medicintekniksbranschen så är marginalerna goda, så vi räknar med att var kassaflödespositiva i mitten av 2024. Tack så mycket. Stort tack för detta, Magnus. Du kan mm. komma över hit. Tack själv. Mm. Jag vill påminna alla som sagt att skicka in sms om man har några frågor som man vill att jag ska ta upp med Magnus här på scen. Vi kör igång. Det verkar ju väldigt konkret allting. <laughs> ja, vi försöker vara konkreta i vår planering ja, och genomföra det vi säger att vi ska genomföra. Men om man tänker så här, ni ska ju ändå ni ska ju öka många, många många gånger, många ja. nuvarande storlek. Mm. Vad finns det för utmaningar för att nå den här prognosen? Ja, alltså det, kan, det finns ju alltid utmaningar här. Mm. Tittar man på... Eh, till exempel att en kund hoppar av. eller någonting sånt där, Då är det en utmaning för oss. Men vi jobbar i en ganska konjunkturokänslig bransch. Oavsett om det är höga räntor eller kriget i Ukraina fortgår så kommer människor fortfarande behöva implantat i USA till exempel och andra delar av världen. Så ur det perspektivet är vi relativt konjunkturokänsliga. Vi håller på att skala upp vår process när det gäller tillverkning av beläggningsvätska som vi också säljer till våra kunder. Det kan säkert hända att något går fel där men som det ser ut nu så ser vi inte det. Vi har gjort tester och vi är på i uppskalningsfas så att, eh, det ser onekligen positivt ut. Men som sagt, det, det, man planerar för det värsta och så hoppar man på det bästa. Mm, mm, ja, men jag förstår. Ehm, jag, när man tittar på er historik, lite grann, så, ni, ni har gjort förvärv till exempel. Är, ja. det, är, är det någonting ni ska göra framgent eller var det en, mer, en ingångs... Det var mer att etablera ett närmare samarbete med Danko. Att göra ett joint venture då. Vi äger 60 av det bolaget. så Vi har majoritetsägare där för vi ville ha tillgång och full insyn i hela vår teknik och hela värdekedjan. Där. Mm. Och, och det var Danko med på. och De i sin tur ägs av Linkotek som är ett stort medicintekniskt bolag med säte i Italien och även intressen i USA. Mm. Så att, Det var en strategiskt val, och det kommer att påverka oss positivt både vad gäller ökade intäkter och ö, på över tid också och bra vinster. Mm. Och produktionsmässigt så har ni, har ni lagt grunden nu då för att liksom kunna skala upp det ja. på rätt sätt? Mm. Mm. Det var liksom, Ja, så att säga, lagt, lagt förutsättningar för att växa. Vi kan, mm. vi kan växa nu när vi flyttar till Goco och vi har förutsättningar att växa även på produktionen i USA. Mm. En sak när jag lyssnade på presentationen som lyssnade inte är riktigt säker på om jag förstod och kanske någon annan inte heller förstod det riktigt. Vem är egentligen slutkunden på det här? Alltså, är det... Av Vår slutkund mm. är ju eh, bolag som tillverkar implantat. Mm. Striker, Nobel... Mm. Eh, Smith Nephew mm. Simmer alla de stora eller små implantattillverkarna. Vi gör, slutar avtal med dem. Mm. De använder vår teknik på licens. Just det. Och så säljer de sen till slutkunden, till sjukhusen. Mm. Och så Till syvende och sist så är det då läkare som opererar in implantat i en patient. Men vi vill gärna vi vill gärna sikta på att vår teknik ska hjälpa patienten i slutändan. För kan vi bevisa att vår teknik gör att människor får tillbaka sin funktion snabbare eller att implantaten har en bättre inläkningsförmåga över lång tid, då kommer vår teknik att prisas för det. Och då, Det är ju vårt ultimata långsiktiga mål. Mm, men jag förstår det. Vem blir det i så fall huvudvalen? Är det att Strike tar fram en egen? Teknologi, eller är det... Vem är liksom, vad ser du för bad guys i, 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 i sammanhanget? Ja, det finns teknik som är eh, liknande vår. De har inte visat samma fina resultat. Eh, det finns också traditionell plasmasprejad eh, HA, heter detta då. Det är hydroxylapatit. Det är ett, eh, ett ämne som är, är välkänt inom medi den medicintekniska industrin. Den traditionella tekniken, där lägger man ett tjockt lager på, så bencellerna växer fast i det lagret. Mm. Det fina med vår teknik är att vi lägger det direkt på implantatet väldigt, väldigt tunt så bencellerna fäster vid direkt i implantatet så du får en direktkontakt mellan benet och eh, implantatet. Eh, vår teknik funkar även på andra ämnen än titan, vilket är det vanligaste i implantatbranschen. Vår teknik funkar även på pik, på som är en inert plast som man använder. Det funkar på rostfritt stål som används i en del eh, olika te tekniker och olika applikationer. Men framför allt, det som är det bästa med vår teknik är att den är så tunn och så liten att den även passar i porösa och 3D-printade strukturer. Där kommer det, bli. det finns andra elektrokemiska tekniker att använda på titan. eller andra metaller. De får en tjockare yta än vad vi kan erbjuda och har inte samma inläkningsförmåga då som vi. kan erbjuda. Så att det finns vissa områden där det finns konkurrens men i de flesta av de områdena så har vi en viss spjutspetsteknologi. Ja, jag tänker mest också när du ställer frågan egentligen att distributörerna, det är ingen risk egentligen att de här stora implantatbolagen då bygger egen teknik för det här utan man letar efter nischaktörer som er. Ja, för, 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 om du förstår vad jag vill komma ja, med? Alltså, ja, alltså de, jag tror säkert att de jobbar på att få fram en liknande modifiering som vad vi har. Skulle det bli så också att de inte gör det, då tittar vi på ett bolag som Striker eller, eller något sånt, då köper de oss om de vill ha den tekniken. Mm. Ja, då kommer jag till nästa fråga, egentligen. Ägar, ja. ägarfrågan. Jag gick in och tittade vad, vad redaktionen hade skrivit om er. Och du är ja. ju en väldigt frekvent insiderköpare, har vi sett. Du har köpt <laughs> ja. väldigt mycket aktier sedan introduktionen. Ja, det har jag gjort. Ja. Ja. Mm. Vad finns det mer för ägare i bolaget? För, nu. Vår största ägare är Korsvetts Venture från Stenungsund, mm. en privatperson som har satsat... Han, är, han äger 45, 40 av bolaget nu efter IPO. Sen är det Chalmers Venture, Almi och Kalvinska Development. som är våra stora ägare. Och sen I samband med att vi gick ihop med Danko och bildade det här Joint venturet, så betalade vi delar av aktier, så Ripen LCC är också en av stora ägare. Sen hade vi några eh, lite större, faktiskt Göteborgsbaserade familjer, som gick in i bolaget eh, i samband med IPO. N. Att, ja, Det är faktiskt jättekul. Det är lite västkustfokus på vår ägarstruktur förutom KD, som vi uppskattar, också även om de är från Stockholm. Mm. <laughs> mm. <laughs> jag, jag tänker lite grann på skydd av teknologi. och så där. Du, du pratade inte jättemycket om det. –Men Hur, hur, är, hur ser patentskyddet ut? För det här? Vi har patent på eh, vår huvudprodukt och den processen som vi har fram till 2028. Mm. Vi är också skyddade med något som heter något black box. Alltså vi har liksom en, ett, en metodutveckling som vi inte har skrivit i patentet. Mm. Och den är avgörande för att man ska få fram exakt den typen av beläggningsvätska som vi har. Och den, mm. Vi har ett specialavtal med alla anställda som jobbar med den. Livslång sekretess. För det är liksom det som är hemligheten med teknologin. Du kan ta vårt patent och du kan säkert koka ihop en beläggningsvätska som är hyfsad, mm. men du får inte den unika förmågan som vi har ut, utvecklat. Och det har tagit lite tid att utveckla det, så att den är vi väldigt, den håller vi, de korten håller vi väldigt nära kroppen. Mm. Jag förstår. Det är ju högteknologi. Och, och liksom det normala med högteknologi är ju konsekvent produktutveckling av det man gör. Hur ser det jo. ut för er när det gäller R&D och, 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 och vidareutveckling av det ni erbjuder? Behöver ni göra mycket? Eller är ja, det liksom? alltså, den produkten vi har idag fungerar, och fungerar bra. Den har utvecklats så över ungefär åtta års tid. Vi har ett antal personer på heltid som jobbar med forskning och utveckling av våra produkter. Vi har ju flera produkter i pipeline, benmaterial av olika slag och även tittar på hur vi kan jobba med antibakteriella effekter av vår ytteknologi. Det är väl det område som är hetast just nu inom all implantatbehandling. Det är ungefär bara 2 av implantaten som fallerar på olika, av olika anledningar eller infektioner, men de patienterna drabbats väldigt hårt. Och kan vi undvika det så kan vi spara både lidande för patienten men också stora vårdkostnader. Och det är inte bara vi som tittar på det här området utan det är flera andra. Men vi är aktiva inom antibakteriell ytbehandling också. Okej, okay. det är något vi ska hålla ögonen på. Tiden går väldigt fort. Ja, det gör den. Stort tack för att du kom. Tack så mycket. Och vi ska gå vidare.